läkarna sa förut att jag skulle få barn på naturlig. Så sa vi... Vi har tydligen vår släkt som har inga barn heller. Det förstår jag hur det är. Det visste inte jag inte tänkt på. Men det är bra att det löste sig. Ja, precis. Citron i samma på. Ja, jag hoppas det. Vi har haft våra resor med sjukhuset lite livmodern och det inte med riktigt. Så det har varit lite bekymmersamt. Ja, för jag vet ju så, de är ju så mycket hormoner. Och då fick jag extra mycket. De brukar det. Ja, de gick på prova. Ja, okej. Vi åkte utomlands, mina äggstockar var stora. Så jag frågade om jag kunde flyga dem.